D, eh, 2258D, orton d också med formata 2, bcvux. Ja, om vi kan göra direkt så här. Kanske, det klarar vi, tror jag. Så har vi 9. multiplicera med x plus 13 är lika med x upphöjt till två. Därmed 2 gånger uh, 9x, så har vi 18x. Därmed 81. Så har vi 9x. Uh, 7, 2, 117. Eller lika med ExoPetal 2. Jag kanske kan ge plats lite där. Eller lika med ExoPetal 2. Därmed 18x plus 81. Minus 81 där. Eh, minus 9x också. Eh, minus 9x, minus 81. Så att den här är noll. Den där är 0. Eh, så att om jag växlar bara x-hoppet till 2. Där är med 9 x är lika med 117 minus 81. Vad blir det? 117... 13... 13 gånger 9. 117 eh, minus 81. 36 blir det. 36. Jag bytte bara högerledda Uh, högerled och vänsterledd. Den här blir den. Och den här och den där blir den. 36. Om jag tar hälften av det andra uh, termen i kvadrat, och gör jag också här, hälften i kvadrat, så får vi x adderar med nio halv i kvadrat är lika med 36 är därmed 81 fjärdedelar. Eh, förlänger jag med 4, förlänger jag med 4 så får vi x är med 9 halv i kvadrat är lika med 36 gånger 4 20, plus 21, så 36 gånger 4, Här har vi 144. 144 Fyra delar. Och tar vi ruten ur av båda. Så har vi x är där med 9,5 halv, eller lika med, nej, plus 81 är det ska vara där. Förlåt, jag missade näst, nästan, nästan igen det. Här fick vi 225 och det blir 15 då. 15 halv, plus minus 15 halv. Och då har vi, om vi subtraherar båda, båda led med 9,5 så har vi x är lika med negativ 9,5 plus minus 15,5. Så att x och b är lika med, Vad blir det? 6 hmm. dividerat med 2 blir 3. x av 2 har vi negativ 24 dividerat med 2 är negativ 12. Ska vi se vilken av dem som får Vl och Hl. Så har vi 3 multiplicerat. Vi börjar med 3 3 plus 13 är 15. Är lika med 3 plus 9. 3. Nej, 16. Så har vi 12 och 12. Det blir bra. Det är okej. Okay. Och den andra. Har vi x är negativ 12, negativ 12. Nej, 3 fortfarande. Varför negativ 12? Aj, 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 aj. Tre ruten ur negativ tolv plus tretton. Lika med negativ tolv plus nio. Ja. Nej, den är inte lika. Därför du får negativ här på ena sidan, högerled och vänsterled blir positiv. Så de är inte lika. Det vill säga, det här är vår rot och negativt told är falsk rutt.